Varmt välkommen till veckans aktiesvep. Det är den 28 juni och vid mikrofonerna är det jag, Nils Brobacke, och min kollega Kristoffer Bergen. Vi är båda analytiker här på CMC Markets. Hos oss kan ni handla fler än 20 aktiemarknader runt om i världen. Det är lika enkelt att blanka som att köpa. Och när man handlar utländska aktier så växlar man endast vinsten eller förlustdelen, vilket påverkar transaktionskostnaderna. Handla med eller utan hävstång, det vill säga flexibla positionsstorlekar, allt via vår prisbelönta handelsplattform. Så kikar vi på Autoliv, veckografen. Börjar nu handlas ner mot den viktiga, viktiga långa trendlinjen som vi har från botten här 2012 egentligen. Vi var nere och petade med den på den här i mitten av april vid ett antal tillfällen och sen så fick vi lite köpstyrka. Men nu har vi ser här att vi har haft många veckor av försäljningar så att sentimentet är just ganska negativt. Så vi får se, det intressanta blir nu om vi kommer ner hit, hur återtestet sker och om köpare kan komma tillbaka. Skulle vi ta ut den nivån, då är egentligen närmaste botten jag håller koll på här runt den 860-866. Efter det så har vi det stora, stora stödområdet. Där är vi inte riktigt än, utan i första hand så vill vi se hur vi reagerar vid ett eventuellt test av trendlinjen. Kikar vi på Astra som har varit en liten följetong och vi ser att de här nivåerna kring 610 kronor har försvarats ordentligt. Har kommit ner en del den här veckan. Hoppar vi in på dagsbasis ser vi att gapet hägrar nedanför. Vi har 555 kronor lite drygt. Har vi gapat lite här på morgonen, det är inte alls säkert att vi ska stänga det gapet. Då. Så att, jag tycker det ser bra ut och vi har kommit ner lite drygt 20 kronor sedan den här 610-nivån. Då. Har du någon nivå där du tittar på? Om du går tillbaka där så egentligen bottnarna i den här lilla konsolideringen som har pågått nu ett tag. Om vi nu säljer på så att vi inte egentligen gör lägre bottnar, skulle vi göra det, ja, men då är vi ju, då börjar du prata om det där gapet och då har vi den långa trendlinjen där nere som vi ska försvara då, så att säga. Så det är väl det jag kommer hålla koll på, att de här i sådana fall håller emot i första hand. Kikar vi på Dometic, dagsgraf, handlas ju i en fin uppåtgående trend här. Upp och peta på kanaltaket och sen har sålt av ganska fint efter det. Vi har lite smalare kanaler i så att säga, den bredare kanalen. Och där ser vi att idag så har vi faktiskt handlas ner genom den kanalen. Får vi se hur stänger dagen här. Men skulle vi fortsätta handlas ner så det området jag kommer hålla koll på är runt den 73 egentligen. Vi har ett horisontellt stöd och sen så följer då den lite viktigare längre trendlinjen här, möter upp i det här området. Vi har även en lite medelvärden som även möter upp. Alltså den nivån kommer jag hålla koll på. Vi har varit uppe på överköpta nivåer i RSI och sen så har vi nu kommit ner, vilket också är ett tecken på att vi kanske behöver lite andhämtning. Så i första hand området runt den 73 blir för mig intressant att hålla koll på. Kappahl kommer med rapport här i veckan. Även dess klädkollega H&M kommer också med rapport för den nu. I alla fall, varit uppe och petat på här trendlinjen, så har vi sålt av sen efter det. Egentligen ligger den faktiskt mitt i ingenmansland. Jag tog med den för att det är rapport här i veckan. Det intressanta blir då i en positiv rapport om vi kan ta ut den här linjen samtidigt och så faktiskt etablera oss över SMA 200, det här långa glidande medelvärdet. Sen så ser vi, får vi en avförsäljning så är det faktiskt ganska, potentialen på nedsidan är ganska stor i så fall. Det är en lite större formation som vi kikar på. Vi har fått ett så att säga momentumutbrott här nere vid botten när vi bröt upp i RSI då, vilket i sig är positivt. Men jag vill gärna se ett break och faktiskt stängning över det glidande medelvärdet här. Har vi Nintendo i veckografen och den har haft en fantastisk uppgång i 2017. Vi kikade på den här aktien i början av året. Och nu har vi börjat komma upp, tycker jag, mot intressanta nivåer enligt teknisk analys. Vi har en perfekt träff av uppåtgående trendlinje. Viktigt här att vi bekräftar det här, att det är ett motstånd. Det räcker ju inte bara med en trendlinje som träffas. Men initialt har säljare haft lite övertag här. Och vi är rejält överköpta i alla tidshorisonter, skulle jag säga, som är signifikanta. Om vi tar ut den första linjen, då kan det bli fart. Och då sitter vi väl framförallt, första nivån här skulle vara lite drygt 36-37. Skulle den braka, då ter sig ett test av 30 troligt enligt teknisk analys. Och då skulle det i så fall vara föregående brytet upp här någonstans. Vi kan faktiskt ta oss ända ner till en 27 här, skulle jag tippa lite på. Så det är de nivåerna jag sitter och kollar på. 40 på uppsidan här, att det håller ihop. Och sen om 37 brakar här, då kan vi ta oss ner ända till 27 då.
Nordea, veckografen, en aktie som vi också kikat på en längre tid, och vi ser att vi har varit upp och nosat på highsen här från 2015. Men om vi nu zoomar ut lite så ser vi att den här 110-nivån faktiskt fortfarande håller ihop. Och nu är vi nere och dunkar på viktiga, viktiga, viktiga uppåtgående trendlinjen som har hållit sedan bottnarna 2016 då. Så att om vi inte kommer upp här igen inom det här området över 110, då ter sig en större resa ner troligt enligt teknisk analys. Till att börja med har vi 100, jämn och fin nivå som köpare kom in sist på. Skulle vi braka där, ja, då siktar jag mot 80 på lite sikt då. Så det är de nivåerna jag tittar på, och om jag jämför med till exempel Handelsbanken så tycker jag att Nordea snarare ser bearish ut jämfört med Handelsbanken som snarare ser lite bullish ut då, givet att 120 håller där. Så att, ja, lite intressant, det är lite distriktpanser här mellan svenska bankerna. Vad har du där? Nej, som sagt, som du var inne på, veckan handlas det under den här viktiga trendlinjen, så fortsätter det ner här nu så 90, ja, blir 99, 98, 100 nivån, de bottarna där blir väldigt intressanta. Skulle vi börja klättra upp igen, ja, då vill jag ju att vi helst kanske, nu ser vi inte den här i veckografen, men att vi bryter den trendlinjen som vi har från toppen här nu 2017 då, och sen så har vi handlats ner att den tas ut i första hand då, för att få liksom bekräftelse för återtaget momentum på uppsidan då. Men just nu så ser det inte så här jättestarkt ut. Har vi PAB veckografen, tittat lite på intressant kortningsnivå över 110 potentiellt, och vi ser att säljare försvarar den här nivån riktigt fint än så länge. Nu jobbar vi med uppåtgående trendlinje. Viktigt att lite drygt 100 här håller ihop, annars kan vi få se en större resa ner, och då tittar jag på i första hand uppåtgående trendlinjen med 80 här, så fin potential på nedsidan. Ska köpare hålla ihop här, då finns det ett scenario där vi går upp och testar igen här, och 110 blir då min skiljelinje. Viktigt att den inte bryts om man ska gå kort. Vi ska tolka den här avförsäljningen den här veckan som att säljare har övertaget i alla fall, så tills dess att vi inte kommer upp här igen så ser det intressant ut på nedsidan. Dagsgrafen Scandi Standard som gjorde ett litet köp häromdagen, och det fick kursen att dra ordentligt. Vi ser det liksom två gap här väldigt tätt efter varandra. Vi lyckades ta oss förbi den här konsolideringen, eller ta oss ur konsolidering som har pågått egentligen sedan december. Så att en riktigt stark start på dagen även idag. Det som blir intressant nu är att om köpare kommer in här, det brukar ofta bli så när det trycker på ordentligt så här, så vill vi gärna att utbrottsnivån, tidigare konsolideringstopparna, håller runt en 57 för ett eventuellt återtest och se att köpare fortfarande kan dominera. Kommer vi ner därifrån eller genom den nivån, då har vi ett gap här och sen så, ja, har vi ett gap ganska nära igen. Så att då är det, då ser det inte lika starkt ut igen, utan då vill man kanske se, avvakta och se hur köpare och säljare reagerar i de här gapen. Samma nivå för mig där. Ja. Området mellan 55-53 blir key. Ser ut som vi har brutit ut dock nu, i det korta i alla fall. Har vi SKF och vi veckografen, och sist vi kollade på den här förra veckan handlades vi kring nivåerna kring 180, bröt den första trendlinjen och nu är vi nere vid den här 170. Varför är den intressant? Jo, vi har en uppåtgående trendlinje på veckobasis, vi har ett glidande medelvärde, EMA 50, det vill säga andra medelvärdet som vi tittar på, och fin symmetri om vi tittar på topplinjen här. Skulle det här brytas, då kan vi komma ner ända till egentligen 150-140, men bildar vi en botten här så ser det riktigt intressant ut för SKF. Så att jag kommer att hålla koll på de här nivåerna. Skulle vi även ta ut mindre trendlinje här, då kan det ta ordentlig fart. Och det skulle i så fall vara någonstans kring lite drygt 175 kronor som jag skulle vilja se en stängning över. Vad är det för nivån där? Nej, den här trendlinjen är jätteviktig att den håller emot. Det var lite orolig bland annat då för fordonsindustrin som det kom en vinstvarning där som gjorde att SKF fick smaka på det ordentligt och även då och smaka på det idag så att säga. Så vi ser veckan här är ju riktigt negativ än så länge, så att jätteviktigt nu att trendlinjen håller emot här. Sobi, dagens handel är intressant. Varför då? Jo, för att vi har faktiskt handlat sig igenom golvet i den här konsolideringen som vi har haft sedan början av maj. Där vi har testat topparna runt 143 vid två tillfällen och sen så har det sålt av, och nu har vi faktiskt hamnat ner under då, som sagt, botten runt 133 i den konsolideringen. Intressant nu om det fortsätter sälja på viktig trendlinje som vi ser här från botten i november. Handlas upp riktigt fint sedan dess, och vi har också den negativa trendlinjen som vi bröt här för, vi kan se om vi går ut i veckografen så ser vi.
den här negativa trendlinjen. Ett återtest av den sammanfaller ganska väl med ett återtest av den här trendlinjen. Så att det här området blir väldigt viktigt att köpare försvarar, för att annars ser det inte speciellt starkt ut. Helt enig där. Verkligen spännande område mellan 130 och 100, om vi ska dra det extremt, 120. Mm. Om man sänker lutningen på den större uppåtgående, eller ja, exakt. Så om man drar den liksom extremt, så kan vi ta oss ner, kanske inte ända till 120. Men väldigt viktigt område och ser ju faktiskt riktigt trevligt ut om det håller ihop där också. Telia kollar vi på förra veckan. Vi börjar närma oss intressanta nivåer. 38 håller jag som första nivå. Kan köpa försvarbotten här. Har vi fin potential för uppsida. Sitter jag och kollar på 43. Skulle 38 bryta 36. Sista utpost för mig för köpare. Bryter vi 36. Kommer ner under den här linjen. Och skulle bryta även 34. Då är vi verkligen i en bekräftat neråt trend. Så att 38 håller det intresserad. 36. Sista utposten under det skulle jag vara väldigt försiktig. Har du några nivåer där? Nej, vi får se nu. Nu ser det ut som att vi börjar närma oss ett riktigt test av den här trendlinjen. Både den brutna negativa och den så att säga pågående uppåtgående trendlinjen. Så att, nej, men intressant. Vi har ju några trevliga toppar där att återtesta också runt en 37,50. Ser det ut som en 38 kanske strax under den svarta linjen där. Så att det är ganska ett riktigt kluster där nere. De där är precis som i alla fall förhoppningsvis kan hålla emot. Men bryts det, inte bra. Så där, det var veckans aktiesvep och vi har onsdag 28 juni här. Har ni frågor och funderingar, tveka inte att höra av er till oss. Återigen, Nils Brobacke och Kristoffer Bergen, vi är båda analytiker här på CMC Markets. Har du något att tillägga, Kristoffer? Nej, som jag nämnde tidigare, H&M och ja, det är den som är väl framförallt intressant den här veckan rapportmässigt. Sen så tar vi någon vecka innan den börjar dra igång igen. Kappahl kommer också. Nytt avsnitt av podden i morgon, del 2 av intervjun med Peter Malmqvist, som kommer vara lite mer, första delen var lite mer makro och nu blir lite mer aktierelaterat. Så att lyssna på den, den kommer sagt imorgon. Annars ingenting.